Adam, jag är ledsen men jag gör inte någon sjukskrapa. För att jag orkar inte det. Va? Jag ska göra en liten sommarstuga. Va? Nej, en sommarstuga. Adam. Fan gör man då? Ja.
Thank you.
I
I
Thank you.
Mm-hmm.
Oj, myggar inne.
Thank you.
Thank you.
Jajamän. Jag behöver faktiskt bli lite klar. Ja. Vad får du göra, tycker Vänta. Va? Ha ett tak här nu. Jag fick en jävla stupe. Jag har klart invändes för här. Varför har du en balkong utan någon som har gått? Det är bara så fint. Jag måste bara fixa det här. Fint.
ställa tillbaka det där. Du ser invändes här. Ja. Du sitter ju och bara snurrar runt här. Ja, men... Riktig sommarskiv. Ja, något sånt lant. Mm. En sån där va? Jag är nöjd. Samsung Quink?